Socialstyrelsen säger nej till att införa legitimation för landets största yrkesgrupp, undersköterskorna. Förslaget om en yrkeslegitimation lades fram av regeringens utredare i våras, och Socialstyrelsen skriver i sitt remissvar att utredningen inte visat hur en yrkeslegitimation skulle bidra till ökad tillgång på personal. Tvärtom skulle formella kompetenskrav kunna få till följd att färre skulle vara behöriga att arbeta som undersköterskor.